Dagens film handlar om binära tal. När vi skriver vanliga tal så skriver vi dem i något som kallas det decimala talsystemet, eller tiobassystemet. Det systemet innebär att varje position i ett tal står för ett visst antal av en tiopotens. Det här har ni kanske aldrig tänkt på, men det använder ni ju varje dag när ni räknar. Vi tar exemplet med talet 23. Så betyder det ju egentligen 2 tior och 3 ental. 10 är ju 10 på 1 och 1 är 10 på 0. Vi har alltså 2 stycken av 10 potensen 10 på 1, 3 stycken av 10 potensen 10 på 0. Tar vi ett större tal som 1463 så har vi en tusing. Vi har en av 10 potensen 10 på 3. Och så har vi 4 stycken hundringar. 4 gånger 10 upp till 2. Den här är ju 100. 6 stycken vanliga tior. 6 gånger 10 upp till 1. Och 3 stycken ental. 3 gånger 10 upp till 0. När man delar upp ett tal på detta viset så visar man att varje position står nu för ett antal av en viss tiopotens. Och för varje steg uppåt vi går i positionerna så ökar 10-potensen också ett steg. På det här sättet kan man konstruera andra talsystem. Till exempel det binära talsystemet, eller tvåbassystemet. Som till exempel är det som datorer använder. Det är det som de faktiskt kan läsa. Allting annat måste översättas till det. Så vi ska lära oss det binära talsystemet. Och de har helt enkelt bara andra baser. Det funkar likadant här. Men några andra baser. Det binära talsystemet. Det har basen 2. Då är det också viktigt att tänka på att när vi har basen 10 så säger vi ju aldrig att vi har 10 stycken ental. Utan då har vi ju en 10 istället. Så för det decimala talsystemet så har vi siffrorna 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 9. De är tillåtna. Annars kommer det vara någon kombination av dessa. I det binära talsystemet däremot. Eftersom det är basen 2. Så vill vi bara tala om hur många tvåor. Och då kan vi ha 0 eller 1. Har vi 2 tvåor. Då har vi gått upp en position. Så binära tal. Basen 2. Består bara av 0 och 1. Och det har ni kanske sett när ni har sett någon datorkod eller så. Och varje position i ett binärt tal står nu för en potens av 2 istället för en potens av 10. Så om vi tar talet 1, 1, 1 i basen 2 så står den första positionen här för hur många 2 upp till 0 har vi. Den andra positionen här står för hur många 2 upp till 1 har vi. Och den tredje positionen här står för många 2 upp till 2 har vi. Om vi hade skrivit en 2 här så då hade ju det betytt att vi har 2 stycken 2 upp till 0. Men det är ju lika mycket som en 2 upp till 1. Därför att 2 upp till 0 är 1. 2 upp till 1 är 2. Så om vi tar 2 stycken ettor så får vi en 2. Ja, men det stämmer ju. Därför kan vi bara ha nollor och ettor
binära tal. Och då tänker vi så här då. Vi har en etta. Vi har en tvåa. Och så har vi en, vad är det här? Jo, fyra. Och det här talet skulle alltså ha varit 4 plus 2 är 6 plus 1 är 7. 7 i basen 10. Så det vanliga talet 7 skrivs som 1, 1, 1 i det binära talsystemet. Och mitt tips är så fort ni ska räkna binära tal, gör en positionstabell. Jag ska visa hur jag brukar göra min positionstabell. Och då funkar den så här. Jag gör 3 rader. Och så gör man ett antal kolumner. Dit ut vill jag. Och så ska vi se till att vi har våra rader. På den första raden så skriver jag 2-potensen. Som varje position i ett tal motsvarar. På andra raden så skriver jag dess värde i 10-bassystemet. Och på tredje raden lämnar jag tom för att kunna fylla i mina tal. Vi börjar längst upp till höger. 2 upp till 0, 2 upp till 1. 2 upp till 2, 2 upp till 3, 2 upp till 4. Det mönstret kommer vi alltid följa. Vi börjar på 2 upp till 0, längst bort till höger. Och går sedan ett steg uppåt i exponenten för varje steg vänster. 2 upp till 0, det är ju 1 i 10-bassystemet. 2 upp till 1, det är ju 2, så som vi vanligtvis räknar. 2 upp till 2 är 4. 2 upp till 3 är 8. Man tar bara den föregående gånger 2. 2 upp till 4 är 16. Det betyder alltså att ett binärt tal som har en etta här kommer vara 8 plus någonting i 10-bassystemet. Så nu ska jag visa hur man använder positionstabellen. Det är ju 2 varianter. Antingen när man vill skriva om ett tal, ett vanligt tal till det binära, till basen 2. Eller tvärtom, när man vill skriva om det binära till basen 10. Vi börjar med exemplet att vi vill skriva om talet 13 som står i basen 10 till basen 2. Alltså till ett binärt tal. Och då tänker jag så här, 13. Det måste jag ju nu skriva genom att ta en eller inga av de här. Och det är det enda jag får välja på. Jag kan ta en 8 eller ingen 8. En 4 eller ingen 4. Eftersom det enda vi kan ha är 0 och 1. 0 4 eller en 4. Nu ska vi konstruera talet 13 med hjälp av kombinationen av de här. Och då vet ju jag att 8 plus 4 det är 12. Så vi tar i alla fall dem och sen tar vi en etta, då får vi 13. Okej, så vi ska alltså ha en 8, en 4 och en etta. Nu är det binära talet nästan klart. Vi måste bara sätta in en nolla här i mitten på den vi inte ska ha. Och då har vi talet där. 13 i basen 10. Samma sak som 1, 1, 0, 1 i basen 12. Nu suddar vi de här i vår positionstabell och återanvänder den. Om vi då tar exempel här. Men nu ska jag skriva om talet 1, 0, 0, 1, 1, 1 som är i basen 2 till basen 10. Då sätter vi in det i vår positionstabell. Vi börjar bakifrån. 1, 1, 1, 0, 0,
sett en för liten positionstabell. Då är det bara för länge. Efter 2 upp till 4 kommer 2 upp till 5. 2 gånger 16 är 32. Och så hade vi ju en etta där. Så våra tal är alltså 1, 32, 1, 4, 1, 2 och en etta. 32 plus 4 plus 2 plus 1. Och så räknar vi bara ut det här. För att få det till basen 10. 32 plus 4 är 36. 37, 38, 39. 39 i basen 10. Så genom att använda den här positionstabellen, genom att kolla vilka av de här har jag, eller vilka av de här behöver jag för att skriva mitt tal, så kan jag omvandla från decimala tal i basen 10 till binära tal i basen 2.